haft ganska kul i mina dagar, men jag har ingen rolig anekdot med på raka svinga fram så här. Hur var det att jobba med vänskaplig solsidan? Det var bra. Men han verkar vara ganska rolig till. Ja, han är väldigt rolig. Sen är jag var otroligt imponerad av att han producerade, regisserade, skrev och spelade huvudrollen. Det är jävligt mycket. Jag har fått upp med bara skådespelare och att han ska väl sköta allting. Och sen ändå kunna ha lätthet och lekfullhet i det, tycker jag. Jag var jättespännande. Vad tycker du är din starkaste sida som skådespelare och vad är din svagaste? Jag är nyfiken. Det är en ting. Sen... jag har enorm... prestationsförmåga. Eller att säga prestationskrav. Prestationsförmågan är okej, men prestationskravet är mycket högre. Och det kan vara ligga med fasen. Det kan vara tillgång, absolut. Rädslan att misslyckas kan driva en till ganska bra saker, men det kan också hålla tillbaka sig. Man kanske inte vågar gå hela vägen. Just för att man söker kraften så jävla hårt.